Ja. Hur känns det, Niklas? Jättebra. Det gör du. Du är lite så här gladare än vad jag var, tror jag. Ja, samma för dig. Ta det så upp här. Jag måste fälla ner den där grejen i pannan, Niklas. Sitter det? Lite högre. Det är upp till mina varje. Jag skulle vilja sätta det upp med. Jag skulle hoppa i och glömde fälla ner. Simmar du? Ja, inte jag. Titta mot kräfter. Bra, bra, bra! Härligt! Jävla långt och bra. Ja, vi har det. Titta om. Titta om. Ja, den här var bättre. Då tar vi en skål för maten då. Skål för maten! Korten! Han hittar några brudar i den. Han kanske inte mer än snackade. Var det bra? Alla tittar och så kan vi visa att här är en man som kan byta upp en liten del kvar. Älskling, jag är ansvarsfull. Skål, klara för dig då. Nej, men jag ska med mig. Du skojar med mig. Nu åker jag bara en av dem till. Nej, vad hemskt. Fy fan vad duktigt. Men jag är så dålig. Det här är Niklas Glan och ditt nötskap. Nej! Drick upp tornen! Fantastiskt! Kör lagen! Ja, kör den! Jag kan inte veta vad jag går ut på att jag ska sälja 10 kodisar för 20 kronor styck. Och när jag lyckas med det så ska jag köpa en strippa. De har inte berättat om könet på strippan, så att jag antar att det är fritt valt. Tror du att det kommer lyckas? Ja, det är väl klart. Så svårt kan det vara, vi är på Sandhamn. Och då kollar vi runt. Det är mycket båtar. Det är mycket tjejer. Jag tror att han kommer lyckas. Jag tror faktiskt det. Men med hans utseende vet man aldrig. Nej, men det här är ju